välkomna till micstudios. Jag heter Tera och vi sitter här med Amon Amarth. Yes. Och jag tänker att du kan börja presentera dig själv och berätta vem du är. Ja, jag är Jocke Wallgren från Amon Amarth som sagt. Nyaste medlemmen sedan 3,5 år tillbaka. Ja, och jag tänkte fråga då, eftersom att du är den nyaste bandmedlemmen, hur kommer det sig att du kom in i Amon Amarth? Eller, ja? Ja, grabbarna har ju hållit på ganska länge, 25 år. Sen hade de en trummis då, senaste trummisen Fredrik Andersson. Han slutade efter 17 år i bandet. Jag gjorde lite audition-videos på nätet direkt. Sen så skulle de då prova en annan kille som de redan kände. Okay. Fick jag som svar när jag ansökte. Han spelade en skivan och av lite olika anledningar så kunde inte han turnera det på full tid då. Så då frågade de honom vem som kunde lära sig låtar fort och spela dem korrekt och så här. Och då känner jag honom sedan tidigare. Så han rekommenderade mig. Och så fick jag ett mail från Olavi då. Och ja, här är vi. Trevligt, kul processen då. Ja, det var en nervös dag när jag fick det mejlet. Ja, jag förstår. Hur hittar man, eller hur går ni in för att hitta vart du ska söka eller göra auditions? Ja, det var ju jävligt svårt faktiskt. Jag hade ju ingen aning om vart jag skulle skicka mina videos. Nej. Men då visade det sig att min gitarrist i mitt förra band, Valkyria, han kände Johan Söderberg, den andra gitarristen från Amon Amarth, via någon släkt. Väg på något sätt. Så då mailade han in mina låtar till Johan då. Och det var då jag fick det svaret att han verkar duktig men vi ska prova en annan kille först. Och sen när jag blev rekommenderad då så sa de att ja men just det, honom har vi redan sett. Så då så blev det lite mer tvåvägsfaktor. Ja men precis. Men så nu när ni har varit ute till portning så tänker jag fråga hur ser en vanlig, typisk turnédag ut? Jag har två svar på den frågan. Eller ja, ett generellt svar är ju bara att man får ju vänta en jävla hela dagen liksom. Ja. En vanlig turné när man är ute och headlinar själv. Ja. Det vill säga när vi gör våra egna konserter då. Då brukar vi kommer ut istället vi ska spela på. Och crewet börjar lasta in grejer och rigga upp och sådär. Man går upp, käkar frukost, gör sig ordning eller käkar lunch beroende på när man vaknar då. Ja, precis. Och sen kan man ju typ gå ut på stan ifall man har en stad i närheten och kika lite på sevärdheter och barer eller vad man nu vill göra då. Eller om man bara vill sitta still. Det är liksom, får man göra som man vill. Men generellt är det vänta och hålla koll på gästlistan kanske ifall man har några gäster och sådär. Så sen är det dags att någon timme innan man ska börja spela då, så börjar man värma upp på olika sätt. Ja. Hur värmer du upp? Jag brukar värma upp i två steg. Typ två timmar innan gig så brukar jag köra en mental uppvärmning. Okay. Då sitter jag för mig själv och lyssnar på episk filmmusik och säger till mig själv att det här kommer gå bra som fan, du är bra och så vidare. Och så vidare. Sen en timme eller en och en halv timme innan gig så brukar jag värma upp fysiskt. Och det är med mina övningsplattor då. Sitter jag med fötter och armar och värmer upp hela kroppen. Det var intressant. Jag har undrat lite så här, hur har du någonsin varit så här nervös eller så här haft scenskräck innan när jag går upp på scenen när det är så mycket människor? I början var jag ju det. För då hade jag bara spelat på mindre scener med mindre band. Och då kanske det har varit liksom 400 pers i publiken. Men nu när vi spelar för från allt från 20 000 till 100 000 pers. Ja, precis. Då har det släppt ganska rejält, så nu är det lugnt. Nu är det lugnt, okej. Sen så har jag skrivit då, hur ser era låtskrivarprocesser ut? Mm. Du har ju inte varit med så lång tid, men alltså det som av egna experiencer har du gjort det innan också. Ja, just det. Jag vet att innan jag hoppade med i bandet så brukade grabbarna, då hade de ju en replokal så de gick in i och repade tillsammans och skrev låtar. Och det är så man brukar göra, för så gjorde vi med mina förra band också innan en skivinspelning då. Den här gången såg lite annorlunda ut när vi spelade in Berserker. Olavi och Johan gjorde riff hemma. Och sen så skickade de riffen till mig och sa, sätt trummor till det här. Okej, så och så lyssnade jag och så spelade jag in trummor till det och sen programmerade jag trummor på datorn med MIDI och så skickade jag tillbaka. Och sen korrigerade de och sa, kanske lite mer så här eller det är skitbra. Okej.
Och så tog vi det därifrån. Och sen blev det ju hela låta till slut. Och sen ändrade vi såklart lite grann när vi faktiskt spelade in det i studio då. När man hörde på riktigt att det kanske inte var så bra. Nej, utan nej, man provar något annat och så. Ja. Hur gör du när du får skrivkramp blir det ju inte då, men spelkramp? Eller så att det inte, du hittar inte var du ska spela eller... Menar du live eller till en skivspelning? När du skriver en låt alltså, när du ska hitta kompet till låten. Ja, jag spelar ju alltid med klick. Ja. Och jag har alltid metronomen i öronen så jag vet ju vilket tempo det är. Sen, ja, sen liksom är, ifall det är baktakt eller om det är upptakt. Beror ju lite grann på hur aggressivt riffet är till exempel. Ja, är det mer melodiskt så kanske det ska vara mer melodiskt trummande liksom. Ja. Det är väldigt svårt att förklara men ja. man känner det. Och ifall de hade en idé som inte jag hade då säger de men prova det här istället. Okay. Så det går ju att bolla fram och tillbaka tills man kommer överens om någonting. Nice. Då har vi vår sista fråga som vi frågar alla band som vi intervjuar. Vad är ditt tips till unga musiker som försöker komma ut i musikbranschen? Mitt tips är ju då att gå på mycket gig. Var en schysst, trevlig och ödmjuk person. Våga fråga. Ja. Bland annat den här frågan då. Ja, precis. Och våga också ta del av folks egna erfarenheter. Ja. Jag tycker nog att bygga ett kontaktnät är väldigt viktigt. Ja. För ja, det var ju så jag hamnade här. Ja, man hör ju det nu liksom. Samtidigt spendera mycket tid med ditt instrument. Ja. Jag skulle rekommendera 3-4 timmar om dagen minst. 3-4 timmar om dagen minst. Tack så jättemycket för att du har kommit hit. Inga problem. Och tack för er som kollar.